Ja, hur ofta blir du påminn om det här? Ja, det är ett antal gånger per år. Det är det. Sparkade på stol, smällde igen dörr, sparkade på dörr. Jag fick ju 4 matcher för det. Tycker du att det var rött kort idag? Nej. Du står på det fortfarande. Ja, ja, ja. Han är en vinnarskalle och en publikfavorit med ibland ett hett temperament. Han har över 200 matcher i Allsvenskan, Sebastian Rajalaxo. Han har över 100 matcher bara i Bayern och varit proffs i både Portugal och Skottland. En sann fotbollsälskare, Hasse Eskilsson. Vi snackar fotboll och Allsvenskan och hälsar gästerna varmt välkomna till Studio Oddset. Fotbollsligan börjar förbereda sig för att komma igång igen. En av dem är förhoppningsvis Allsvenskan. Preliminärt startdatum 14-15 juni. Hur är det med fotbollsabstinensen, Hasse? Du brukar ju vara ute och åka runt världen och kolla på fotboll. Ja, jag är ju dubbelt straffad nu, så att den är stor. Ja. Jag såg 3 Bundesliga-matcher under helgen och ett antal ungdomsmatcher, så att jag försöker kompensera på olika håll. Sitter du hemma och kollar på gamla matcher, eller? Nej, det gör jag väl inte. Utan, nu var det ju rätt skönt att det körde igång, även om det blir lite annorlunda utan publik. Men jag tittar på mycket. Min son spelar ju fotboll och tror jag sett, senaste 3 veckorna tror jag inte missat en träning. Ja, du ser. Det sägs att du spelar på alla positioner förutom målvakt. Stämmer det? Nej, inte vänsterback faktiskt. I högsta divisionen har jag spelat på alla positioner utom vänsterback faktiskt. Just det, Sebastian. Du är tillbaka i din moderklubb. Fanna BK, det är från 2 tanken du ska vara spelande tränare. Men du siktar högre än så. Jag vet att du vill ta över efter Bosse Andersson i jul. Ja, det är väl tanke som har funnits. Det är väl inte aktuellt just nu. Liksom. Det behöver nog några år till på nacken. Och Bosse gör det ju väldigt bra. Men det är klart det är en tanke som har funnits sedan tidigare. Liksom. Men får se när det växer fram. Det är ju ingen frågetecken vem som tar straffarna i sommar här med Fanna BK. Nej. Det är inte frisparkar heller. Nej, precis. Jag har också kunnat läst i samma artikel i Sportbladet här om din tid i Polen. Måste ju prata om det. Det var ju helt sjuka träningar. Vad hände egentligen? De ville bryta ditt kontrakt. Ja, det var väl en komisk situation. Det var kortfattat tränaren som hade hämtat dit mig fick sparken eller avgå. Kom en ny tränare som kanske hade andra uppfattningar och ville rädda klubben på sitt sätt. Så vi var ett x antal spelare som har varit nedkallade till reservlaget och sen olika samtal med ledning hur de vill komma på lösningar för att avbryta avtal och så vidare. Men vi var väl inte så sugna på det egentligen. Jag hade just 3-årsavtal och jag hade flyttat ner familj och allting. Så vi krigade ju på där med reservlaget och träna på, men till sist så fick vi inte det heller. Och då drog igång helvetet när man inte gick med på deras villkor. Du fick träna teknik, trixa utan boll, det låter ju sådär va? Ja, det vart jag proffs på till sist. Det var ju stenhårda träningar, men ibland så skojade han till då och sa att det var lite teknikträning. Och då frågade jag, ja men vad ska vi köra? Nej, men du ska jonglera nu, 15 minuter. Jag bara, ja men vadå? Ja, nicka. Ja, men jag har ingen boll. Han bara, nej, det har ingen betydelse. Jag ska nicka 15 minuter. Så man gick runt och nickade 15 minuter på planen för sig själv. Liksom, bara för att de inte skulle ha någonting att säga. Ja, jag ser det framför. Det måste se komiskt ut. Ja, jag önskade att det var någon som filmade allt. Ja. Sen läste jag också att tränaren chippade in osynliga passningar som jag sköt in i mål. Ja, jag har nog aldrig varit så bra på avslut som den här perioden. Det var 100% hela tiden. Men hela den situationen måste ju vara bizarr. Alltså, hur tog du den? Liksom? Jag tror jag tog den ganska bra. Alltså just psyket har väl kanske varit en av mina bättre och fysiken också. Och det var ju extremt mycket löpningar, träffas i skogen, 6 på morgonen, löpa x antal kilometer och sen olika möten på polska och sen träning idioten som man verkligen kanske har sett på film eller läst om det var förr i tiden. Men det var bokstavligen idioten, fysträning, 2 timmar fram och tillbaks, 7 dagar i veckan. Liksom. Och man var ju stark. Till sist blev det så att man ska inte låta dem vinna. Så det var ju till sist så efter en vecka. Då hade första veckan så var det så att jag inte kunde gå för att det var så extremt mycket. Men efter det så blev det nästan bara kul. Jag har aldrig varit så bra tränad. Tänk om mentalt stark. Och det finns ju verkligen olika.
ledarstilar i olika kulturer. Vad är det värsta du har varit med om? Alltså? Har du något minne sådär? Jag har ju faktiskt inte exakt en sån där vad ska jag säga, komisk situation. Men när jag var i Sporting i Lissabon så då vi försökte de också frysa ut. Så de tog ju tillbaka bilen och de visste inte vart den var. Jag hade, fick bo hos en lagkompis fast jag hade allt i kontraktet. Och så där. Lite så här små grejer för att man skulle som bryta kontraktet. Så de gjorde allt för att du själv skulle gå upp och säga att jag vill inte vara kvar? Ja, jag åkte ju hem då efter ett tag och då tyckte de att jag hade brutit kontraktet. Men det här gick ju till EFA och det var också så här lite tråkiga historier som man var bakom. Ja, massa tid som man inte som ville hålla på med utan man ville hålla på med fotboll. Och så fick man hålla på, fick en advokatutbildning istället. Ja, precis. Hur slutade det för dig i Polen? Det slutade väl någorlunda. Det var väl ungefär det som Hasse sa. Jag tog ju också det här, skulle ta det till FIFA hela vägen. Men de visste ju också hur de reglerna fungerade. Mm. Att de sa ju liknande, men vi kommer inte betala lön och så vidare. Och vi kommer betala var tredje månad, för det är typ det man kan göra innan man kan avbryta. Men då, det var väl 2 år som min tid var till FIFA innan man kunde ta upp det. Så då sa han, du får göra så här i 2 år då. Och då kom vi överens till sist en mellanväg då. Du vill inte Nej, det kändes som att det hade varit lite väl länge. Ja. Och även var det snack efter din tid i Sundsvall att du skulle till Oman. Varför blev det inget kontrakt där? Ja, det var väl också komiskt, för det var otroligt snabbt. Det var ju på julafton tvingade de ner mig. Så jag satt ju liksom i familjen och bara, du måste Arlanda nu. Så då packade jag bara väskan snabbt och drog till Arlanda. Så satt jag väl som standby på Dubais flygplats under hela julafton. Typ 9 timmar när jag kunde ta sista flyget till Oman. Så var väl där vi var väl i stort sett överens. Liksom. Det var en som hämtade mig, fixade lägenhet, telefoner och allting. Men sen hade de också, på tal om tränare, en speciell jugoslavisk tränare. Som han satt bara på sidan, skrek och rökte under träningen. Han gjorde inte så mycket annat. Och sen så till sist så sprack det någonstans däremellan. Så det var bara att åka hem igen. Ja, det låter som olika kulturer helt enkelt. Och det är inte bara vid kontraktsavtal som man utsätts för tuffa tag. Det kan ju även bli när man förlorar i väntia, har jag sett. Vad hände här? Och så var det något bett, va? Jag visste inte ens att det fanns på film. Nej. Du har alltså förlorat i ett kortspel som heter väntia. Och det här är straffet. Det ser onekligen kallt ut. Vad har du fått tag på det här? Det har inte ens jag sett. Vi kan gräva djupt. Vad har du för kommentar? Ja, det var kallt. Ja. Dags för veckans duell. Och den här veckan har jag väldigt höga förväntningar på dig, Hasse. Hur känns det här? Ja, det känns lite pressande, men jag gillar att ha lite press på mig. Ja, det är bra. Här har vi topplistan. Johan Granat, längdskidstränare på 55 poäng. Så att jag hoppas att någon, det är dags att vi petar undan honom. Dags att testa knappar. Hasse, hur låter din knapp? Hej Alexan! Där har vi alltså Johan Granat som ligger i topp som har läst in den där texten. Så att vi vill gärna få bort honom. Hålla på Brynäs. Ja, okay. Sebastian, passa in på dig kanske? Ja, passar. Perfekt. Ja. Är ni redo? Yes. Då kör vi. Laddade herrar, och här kommer fråga nummer 1. Vissa kallar det årets största nyförvärv. Jakob Johansson återvände till IFK Göteborg. Vilken klubb värvas han för? Sebastian? AIK Aten. Nej. Fel, ja. Frågan går över här nu till Hasse. Den här frågan ska man alltid kunna, men jag säger Panathinaikos. Fel där också. Ren. Du ser besviken ut. Ja, det var dåligt. Nollade första frågan. Fråga nummer 2, och vi har 0-0. Vem vann den allsvenska skytteligan förra året? Hej, Alexan! Boja Turay. Korrekt. Så det, du var snabb där alltså. Jag ger dig 15 poäng. Kan det poäng. Vara knappen? Nej, det är inte knappen. Det är Hasse, trots åldersskillnaden, så han är snabbare än dig. 15 poäng, 15-0. Ja, jag är fortfarande besviken på Ren. Fan, det visste jag ju. Fråga nummer 3. Många tror i vanlig ordning att Malmö ska vinna SM-guld när Allsvenskan kommer igång. Vilket år var senaste gången Malmö vann guld? Det var 2017. Korrekt. 15 poäng till. 30-0 till Hasse. En snabb från. Han är snabb. Fråga nummer 4. Zlatans träningar tillsammans med Hammarby har varit uppskattade från tränarsidan. Men vad heter Hammarbys tränare? Hej Alexan! Stefan Billborn. Korrekt.
Där får du 10 poäng. Alltså 40-0. Mm. Vi får lägga oss på barnnivån här för att spräcka din roll till nästa fråga. Så följdfrågan på det. På vilken plats i Allsvenskan hamnade Bayern på förra säsongen? Trea. Korrekt igen. Kan du till och med säga bakom vilka? Ja, Djurgården och Malmö. Ja, det är korrekt. Du har ju 5 poäng till. 45-0 inför sista omgången. Hur känns det här, Sebastian, för dig? Ja, det är tufft. Jag är lite seg i knappen. Ja. Sista frågan som är nummer 5. Och här har vi nog chansen att få upp Hasse i toppen. 45-0. Och här kommer nutidsfrågan och den sista. Bundesliga startade i helgen efter uppehållet. Nämn 3 svenskar som spelar i Bundesliga denna säsong. Hej Alexa! Jag kan säga Oscar Wendt, Sebastian Andersson och Robin Quaison. Korrekt! Du är lite sen på knappen här, men vi tangerar rekordet. Du är uppe i 55 poäng och det är värt en applåd. Ja. Grattis Hasse! Äntligen! Någon uppe i topplistan här. Och det här var sista gången vi såg Sebastian här i jobbet med nolla. Veckans hot or not ska vi snacka allsvenska övergångar. Men först, vad tror mina herrar, kommer allsvenskan igång? Snart. Ja, jag är övertygad om att den kommer, eller övertygad ska man inte säga i de här tiderna. Men jag tror verkligen att det kommer komma igång 14 och 15 juni. Mm. Känner du? Jag är mer skeptisk. Alltså jag tror att det, om man läser mellan raderna så tror jag att de kommer skjuta på det här ytterligare, tyvärr. Vi går vidare till nyförvärv och det mest omskrivna nyförvärvet de senaste dagarna är Jakob Johansson som har skrivit på för IFK Göteborg. Vad kommer han att bidra med, tror ni? Nej, men jag tror han, det är en liten spelare tycker jag som är lite underskattad, har alltid varit med, men väldigt duktig, nyttig spelare. Så här. Stark, ordentlig, men kanske inte fått lite, inte den här krediten tycker jag, som en riktigt fin spelare som har det mesta, som alla lag. Ja, men precis, jag håller med. Det är en sån spelare som man, alltså alla vill ha i sitt lag, även fast han kanske inte är utåt där den som får rubrikerna för att man gör mål någonting, men det är en spelare som verkligen driver ett lag framåt och får stabilitet och trygghet i laget. Jag tror när man skadar sista tiden i Ren, hur påverkar det? Ja, det är ju alltid lite chansart att också när man kommer upp i åldern och man ska komma tillbaks i gammal god form. Så att där har jag ju ingen insight på det sättet, men det är alltid jobbigt när du börjar närmare 30 och får tuffa skador. Mm. Blåvitt har även gått ut med att de söker en, vi vill förstärka på backsidan. Och det är väl inte helt otroligt att det blir Mattias Bjärsmyr. 34 år som tar plats i mittlåset. Han är ju från Göteborg, de vet vad de får. Mm. Han vet vad han får om han kommer hem. Har säkert 1-2 år kvar i sig. Alltså det är fortfarande en duktig spelare och han går ju, det är en stabil spelare som vet vad han gör. Blir rutin i backlinjen som säkert höjer de yngre spelarna runt omkring. Lovit har ju dessutom gjort klart med Alexander Farnerud, 36 år. Är det, håller man på att lägga om strategin i IFK? Från unga till lite äldre, eller vill man hjälpa de yngre med äldre spelare? Vad tror du om den här strategin? Jag tror alltid, även om det är massor med unga spelare, så är det alltid bra att kanske ha i alla fall 3-4 äldre spelare så att man har lite mixen där. Det får inte bli för många. Nu tror jag att det har varit lite extremt att de här situationerna har uppkommit, att det har blivit just nu, men jag tror inte att det är någon framtida tänkt strategi att man bara ska ha äldre spelare eller mycket äldre spelare. Mm. Farnerud skulle kunna bilda anfallspar med Marcus Berg som är en av flera meriterade anfallare som kan komma att återvända till allsvenskan. Hur het skulle allsvenskan vara med de här namnen? Liksom, det är ju landslagsanfallare i varje storstad. Skulle höja trycket på allsvenskan? Ja, trycket är ju redan stort på allsvenskan, men med de här skulle det bli ännu större och det skulle vara ett antiklimax då om man inte får publik av alla de här. Men jag tycker ju Marcus Berg är en riktigt bra fotbollsspelare som fick lite kritik över målskyttet i landslaget, men jag tycker att det var rätt, jag kan inte säga felaktigt, för han gjorde inte så många mål under tag, men jag tycker fortfarande han är en väldigt nyttig spelare och jag tycker han är en klassspelare. Så jag har alltid varit förtjust i Marcus Berg. Och Zlatan har ju varit kung i Paris, kung i Milano, hyllad vart han än har spelats där. Vad tror du det beror på Hasse att han ändå klarade sin ålder? Ja, jag har haft,
förmånen att kunna ha sett ett par träningar med han. Och jag måste säga att jag är fruktansvärt imponerad vad han presterat under träningarna med Hammarby. Mm. Och under mer eller mindre varenda smålagsspel och matchspel. Mm. Men också sättet som han tagit hand om yngre också, försöka mana på dem. Och har haft en oerhört fin, vad ska jag säga, sätt att behandla alla på. Men också hans fysik alltså. Såg ju omställningsspel, han tar 50 meters ryck och det går rätt fort alltså. Ändå den här muskulösa stora kroppen. Så att, jag är storligen imponerad av vad han fortfarande kapaciteten. Jag såg några bilder idag, typ när han lagt upp från Milans träning. Alltså, med Linn och allt det, alltså, det är sjukt hur man kan ha den där muskelmassan och vara så pass fit liksom, i den åldern. Liksom. Det är nog många yngre som kan lära sig hur man tar hand om kroppen därifrån. Du ser lite avundsjuk. Ja, det är, han kanske har bättre gener. Ja, precis. Alltså du sitter i en Hammarby styrelse. Vad Zlatan feber märks av i Bayern? Ja, det är, självklart är det ju en väldigt positiv grej för Hammarby. Så det är klart att alla hoppas väl. Jag kan ärligen säga att jag har ingen insight, så jag vet inte hur nära eller icke nära det är. Jo, kom igen. Släpp en bomb här. Ja. Hur länge tror ni att han spelar? Just nu ser jag ingen riktigt stopp, för att han lever ju inte direkt på snabbheten då. Han har ju den här fantastiska fysiken och styrkan och sen sin speluppfattning och det här. Så att, jag tror så länge han känner att han är bättre än de andra fortfarande. Alltså typ så länge han känner, så tror jag inte han lägger av. Alltså, va? Även om han är 41 och han känner att han är bättre än dem, då tror jag han kör på. Det är därför du och jag lade tidigt. Ja. Och ju fler namn på listan också. Ser ni på en eventuell värvning av Ola Toivonen till Malmö? Jag tror också att han har minst 3-4 år kvar i kroppen ändå. Mm. Så att, det vore fantastiskt med Bergslätan och Toivonen i allsvenskan. Vad tror du de gör med övriga anfallare då, om Toivonen kommer in här? Det känns ju som att Målins har gått och väntat på att Rosenberg till slut ska lägga av. Och helt plötsligt så kommer det inte bara en utan två nya anfallare om Toivonen kommer också. Det måste vara tufft. Ja, och framförallt också en ung spelare som Tim Pritchard som tror kan bli en riktigt fin spelare. Det måste göras plats för sådana spelare också. Mm. Och det är klart, det är tufft. Mm. Men så är det en stor klubb, att det kommer alltid finnas rätt mycket bra spelare, så att det är tufft att ta en plats. Mm. Om vi ser liksom allsvenskan överlag och alla nyförvärv som har gjorts i alla lag här, är många välkända namn. Vem har ni högst förväntningar på av dessa namn? Det är svårt liksom, typ Hammarby där Paulinho som kommer från Häcken. Alla vet ju vad det är för spelare som kommer. Är han frisk så finns det ju nästan ingen allsvenskan som har varit bättre på den positionen som han är. Mm. Alltså extremt duktig på att avgöra matcher. Och Holmberg liksom, det är inte så lätt heller att komma och axla. Boja liksom, gjorde ju ett hel del avtryck förra året. Men det är en duktig spelare, så det är... Jag vet inte hur de har tänkt att spela, om de ska spela tillsammans med Holmberg och Kujovic samtidigt eller om det blir med en som förra året, så det blir intressant att se. Men om du får säga ett namn alltså, som sticker ut här. Ja, men jag är ändå inne på, nu är jag lite färgad av Hammarby, men Paulinho är ändå största målsnittet av de spelarna som finns i Allsvenskan nu. Jag tycker alltid att han kommer till avslut och gör sina mål, och jag tycker det är en klassspelare, så är han bara skadefri så tror jag... Mm. Ja, är det han jag väljer. Tack för veckans lir. Och redan nu finns det många intressanta odds där ute för allsvenskan. Men med tanke på er klubbhistorik finns det några head-to-head som vore extra intressant att få era synpunkter på. Vi börjar med högst upp i tabellen mellan Malmö och Hammarby. Känns det, Hasse? Ja, vart hjärtat är, det är ju en sak. När jag snackar vi, ska vi prata gärna. Men jag tycker att Malmö ska ju vara favoriter varje år med de förutsättningar de har. Mm. Hammarby såg fantastiska ut förra året och jag tror stenhårt på Hammarby. Men Malmö är ändå favoriter för att de har deras förutsättningar är långt mycket större än alla andra. Mm. Så att, gör de rätt nyförvärv för sina pengar så ska de vara bäst. Men säg nu om vi säger nu att Zlatan skulle komma. Blir Hammarby nu stor favorit till att vinna guldet? Ja, det skulle man väl säga. Det blir väl automatiskt så. Sen så spelar ju Hammarby alltså, otroligt bra. Alltså, det är offensiv fotboll. Det känns som att
det känns givet om de fortsätter att spela förra året att de kommer vara med och nosa där uppe. Sen så kommer det vara tight, men jag är lite inne som Hasse sa att står det mellan Hammarby och Malmö in över 30 omgångar så håller jag fortfarande Malmö högst. Mm. Så om Zlatan kommer, det är värt att slänga in en slant redan nu och chansa lite på att han kommer för att... Alla man ser oddsen, då kanske ändå skulle spela på Hammarby, för ja. det får du också beräkna, 1,60 mot 2,35. Så att, ja, vi säger kanske Hammarby i alla fall. Ja, du ändrar det till Hammarby. Ja, det är här får man ändra sig. Om vi tar bäst i stan då, i Stockholm. Djurgården, AIK, mellan de två lagen, vem hamnar bäst slutplacering? Ja, mellan Djurgården och AIK så då håller jag Djurgården. Jag tror att det blir tuffare Djurgården-Hammarby. Däremot, men Djurgården mot AIK så känns det som att Djurgården kommer hålla som favorit. Jag tror att de kommer fortsätta på det spåret de var förra året. Det blir väl frågetecken ifall Berg kommer in och kan ersätta Danielsson. För Danielsson var ju extremt bra förra året. Alltså det var ju inte hur många matcher eller tre poäng man kunde tillskriva dem på grund av Danielsson där bak. Och lite tillsammans med Vaiho som stundtals storspelade vissa matcher. Tror du, Hasse? Djurgården och AIK? Jag måste gå emot lite här. Jag skulle gå på AIK faktiskt. Djurgården gjorde en fantastisk säsong förra året. Jag tror de har svårt att kopiera den säsongen. Jag håller med Marcus Danielsson. Jag tycker han var helt fantastisk. Så att jag tror att det tappet blir större än vad man tror. Mm. Dessutom tappar man då skytteligavinnaren. Så det är rätt två tuffa tapp tycker jag. Och sen... AIK hade en rätt dålig säsong, men egentligen hade de ju inte. De tog 62 poäng och känns som att de kanske har ett par snäpp till att komma upp. Så, och framförallt då när oddset är så att Djurgården är favorit där, så tycker jag att spelvärdet ligger mycket mer hos AIK. Jo, då blir det väl extra intressant också att se vilka som blir bäst i Göteborg. Djurgården värva på. Men Häcken ser inte dålig ut heller med bland annat norrmannen Alexander Söderlund på topp. Vad vet ni om honom? Stor koll har ni? Ja, hyfsat koll på honom. Han hade ett fantastiskt år i Rosenborg då han gjorde massa mål. Jag tror han vann skytteligan. Mm. Sen var han i Saint-Étienne och fick inte spela så mycket och hade det tufft. Men han är ändå, jag tror han är 87. Jag tror han blir 33 om han har fyllt eller inte. Men 33 år och också en tuff period. Han är en tung, stor spelare. Så att, det ska bli spännande att se han. Jag tror det är en bra värvning. Mm. Vilka tror du blir bäst i stan i Göteborg? Jag håller Häcken över det. Jag tror Göteborg. Det beror lite grann på hur de får ihop sina nyförvärv. Det är bra nyförvärv som kommer in, eventuellt en ytterligare också. Men det är, som du sa, lite skadehistorik på då, nyckelnyförvärv eventuellt där. Så. Är det något lag i serien ni tror kommer floppa? Eller överraskande säsongen om vi börjar med flopp? Vad tror ni? Flopp? Jag är ju från Östersund. Jag gillar ju inte att... prata ner Östersund, men det har varit väldigt rörigt i Östersund och jag tror att de kan få problem att klara sig kvar. Någon överraskning? Höja varningens flagg från Hasse här. Vilket lag? Ja, Mjällby. De såg jag ju när de slog Djurgården på bortaplan och de har varit imponerade av och de tror jag kommer klara sig utan att behöva ens kvala sig kvar. Jag tror de kan bli ett mittenlag till och med. Mm. Jag skulle precis säga det. Jag tror Mjällby. Vi mötte ju dem förra året i Syrianska när de vann Superettan. De kändes otroligt stabila, framförallt på hemmaarenan där så är de duktiga. Jag tror precis som han säger, de ska inte förvåna mig, men de slutar sjua första året eller något sånt där. Mm. Någonstans där. Ja, men härligt. Kul att ni kommer hit och föga oväntat så tror Hasse på Hammarby och Sebastian tror på sitt Djurgården här. Stort tack att ni kom. Tack. Hjälpte med den här sändningen och vi ses nästa vecka igen.